Vi definierar ju golfåret 2010 lite grann. Som ett bra eller ett helt åt helvete år. Tänk inte så mycket på stroket nu, utan se till att slå till ordentligt bara så att den inte blir så här. Ja, du vet vad jag menar. Yes. Yeah, I got it. Grattis. Tack.